Ja, grabbarna grus. Ni får äran att sammanfatta den här helgen. Vad säger ni? Ja, helgen har ju varit bra. Han har lärt känna nya folk och... Precis. Ja, ni kände inte varandra sen innan? Nej, eller? Det gjorde vi inte. Så att, Fredrik, vad tycker du om Niklas? Jo då, han är en trevlig kille. Kan man nog ha bra nytta av. Hur bra kompis har ni blivit, tycker ni? Alltså, vi har ju... På den här korta stället känner jag, vad blir det till? Faktiskt rätt så bra, om jag säger ja. Så. Det har ju varit liksom, det har ju varit, alltså man är ju alltid lite nybörjare när man lär känna nya folk och sånt, men det här gick rätt så snabbt, eller? Ja. Vad snackar ni om? Allt med mopeder, ja, sånt som går på två hjul och till och med motor. Fyra hjul med. Ja. Hur ser ni fram emot Österrike nu då? Ja, det ska väl vara trevligt. Ja, spännande. En stor upplevelse. Ja. Tror ni att ni kommer träffas innan Österrike, ni två? Det är inte alls möjligt. Nej. Ni kanske firar jul tillsammans till och med? Det är så långt jag behöver inte, men vi får se. Vi har ju lagt till varandra som vänner, så att vi ska ha lite språkkontakt. Ja. Så nu är ni vänner på riktigt om man... Ja, det kan man ju. Ja, men tack så mycket och så ses vi i Österrike. Ja, det gör vi. Ha det gott. Hej.